vänder också sen för Gustav Hansson. Vi ser här igen att Luleå är otroligt duktiga på att ta offensiva returer i den här matchen, vilket leder till en andra chans. Kommer över där till Gustav Hansson. Kent Juan Smith, kommer han till ett bra läge och får hit den. Ja, kommer kvar inom laget och i spel här. Nästa försök, Smith, där sitter Arvidsson. Och så är det Smith som får dit den. Här har han bollen rätt för gästerna och Kent är långt ifrån. Måste få dit den istället, Smith som tar sig fram och trocklar dit den.